indianerna är riktigt, riktigt busiga. Vi kallar dem för Jönssonligan. Och de har ju fått de eminenta namnen som Charles Ingvar, Dynamit, Harry, Van, Heaven och Rocky. Nu ser ni varulven får jobba lite där på sin kök. Han var snabb idag. Astrid, mamman här, hon är 13 år och hon är dotter till varulven. Nu är varulven kastrerad och pensionerad ifrån avelslivet. Men han är alltså morfar då till våra björnungar här. Och björnungarna då föddes 1 februari, så nu är ju bara några månader gamla. Björnarna är ju allätare, de äter ju både kött och grönsaker. Men hur tror ni de gör på vintern när det inte finns så mycket mat då? Är det någon som vet vad björnarna gör hela tiden? Sover det? Alldeles riktigt. De sover bort vintern. Och i det då sparar de på så mycket energi som möjligt. Så kroppstemperaturen går ner 4 grader. Då sänker de med 4 grader. Och själva pulsen i kroppen, den går ifrån 40 slag per minut till 10 slag. Och i idet så föds ju också björnungarna. De brukar födas någonstans i nyårsskiftet, så de här var lite senare i år än vad de brukar vara. Och när björnungarna föds, då är de små. Som marsvin, de väger 400 gram ungefär. Och så är de alldeles nakna också. Jag vet inte om det, det börjar bli kväll, så jag vet om det är ja. Nej, inte nå. Så att tigrarna. Nej. Här är det!
kommer en kopp till på. Det är det. Nu kan bort lite. Ja, det är det. Og så de andre på bakken. Linda, de store. Ja, morsomt å se. På vinteren da? Lejonen i safari får tjockare päls och vistas gärna ute i snön. Men de har alltid ett varmt hus att värma sig i. Många av kornvårdens djur kan gå ute på vintern. De är anpassade för att klara av kyligare nätter. Ledare, eller som det kallas i elefantsammanhang, gruppens matriark. Och precis innan vi släppte upp dem här i dalen så förberedde vi deras kvällsmat. Och det här gjorde vi på en rad. Ja, lekerslås. Lite mindre. De kan väga upp emot 6 ton, har betydligt mindre öron. Hos dessa så är det faktiskt bara cirka 30% av tjurarna som får betar. Och det gänget som vi har med oss här uppe idag, det består av vårt energiknippe Namsav, som är längst uppe i dalen nu. Han är snart 4 år gammal och är en väldigt unik elefant då han är den första asiatiska elefanten att födas i Sverige. Han väger ungefär 1,5 ton, vilket gör honom till en ganska så stor 4-åring. Bredvid honom där nere...